Tjenare boys, det är den här! Jag vet, många av er kanske undrar vart fan är du Plockaren? Uh, jag har en sak att säga till er bara, ni som kollar på SSG Wins kanalen, Swiss TV kanalen Jag finns kvar för er som vill följa mig, fast jag är på Twitch Mitt namn är Twitch nedstreck Plockaren, jag streamar varje dag uh, Så se till att följa mig där, jag kommer gå live nu om bara några minuter så kommer jag gå live Och uh, Ja, jag finns där inne på Twitch hela tiden. Vardagar så streamar jag alltid efter klockan sex fram till tio typ. Alltså jag, jag finns på Twitch ifall ni vill följa mig och det vore sjukt kul att se där igen. Uh, mitt namn är alltså plockaren så Twitch plockaren och ni har mig där. Uh, så ja, ni får ha det så bra så länge och hoppas ni har det bra ute boys. Tack för all support som ni har gett mig förr i tiden och hoppas ni gör fortfarande så vi ses. Ciao!